Hopp. Det var några stycken här i alla fall. På campus i alla fall. Jag har ingen riktig koll på hur det ser ut på distans som vanligt. På att säga. Men, välkommen till kursen objektorienterad programmering. Nu ska ni få lära er ett riktigt programspråk istället för JavaScript. Skämt åsido. Det här är något helt annorlunda än vad ni kommer att syssla med när det gäller programmering. Och ni kommer uppleva det även när vi sitter och kodar. Trots att vi kommer att sitta i samma verktyg, vi kommer fortfarande att använda oss av Visual Studio Code. Bara till lite annat. Ni måste konfigurera era datorer för att ni ska kunna köra just programspråket C#. Vad är det för någon stor skillnad här då? Jämfört med JavaScripten kan vi börja fundera på. Semikolon. Yes, varje sats ska avslutas med semikolon numera. Det kan man ju också göra i JavaScript, men vi har ju valt att köra en sån kodstandard i JavaScript där vi inte behöver göra det. Men här har vi inget val i C#. Här måste varje sats avslutas med semikolon. Strängar, ja, här kan vi inte välja om det ska vara citattecken eller apostrofer, utan här måste det vara citattecken när vi skriver strängar. Eftersom använder vi apostrofer bara, då betyder det någonting helt annat. Då betyder det ett tecken och inte en sträng. För det här språket, till skillnad mot JavaScript, är starkt typat, så här har vi ett gäng typer vi måste känna till också. Men allt det där kommer vi till, men det blir väldigt annorlunda. Men innan vi ramlar in på alla de här annorlunda sakerna så det var väl fasen. Ska vi köra en liten introduktion till kursen och sen så kör vi en introduktion till själva programspråket C#. Och vi kommer att köra rätt så högt tempo här inledningsvis beroende på att vi ska ha tid att göra saker och ting mot slutet av kursen. Och framförallt är det ju så här att, som den här introduktionen förhoppningsvis kommer att visa här idag, att de kunskaperna som ni har med er från JavaScript, de har ni glädje av när vi ska lära oss C#. Därför kan vi då fokusera på den objektorienterade delen här då, som har lite annorlunda synsätt än vad man kanske har i just JavaScript och hur man kan välja att skriva program egentligen. Men introduktion först och främst. Ja, det är bara jag kursledningen den här gången. Det är ingen John, det är ingen Johan, det är ingen Jakob, det är ingen Ann. Utan jag ska köra det här helt på egen hand. Och nu när jag kollar här precis innan föreläsningen så var ni 38 registrerade. Jag förväntar mig att det blir några till. Som nu blir svårt, så, som ni förstår så blir det svårt att hinna med examinationer och sådana grejer när jag är själv på det här. Va? Men jag har en lösning som har kommit till här. Ni kommer bara behöva stå ut med mig i alla fall. Jag borde kursansvarig, examinator, kursledare och ja, jag vet inte allt. Och som vanligt så är jag inte Gud, även om det kanske beter mig som det ibland. Och som vanligt så brukar jag köra de här citaten då. He who cannot, he teaches. Alltså, men jag kör ju inte på det, utan det är ju det här som den här okända personen har skrivit då. Those who can do more teach. Va? Det är så jag kategoriserar mig själv lite grann. Ja. Så brukar jag ju säga det att nej, det är inte jag som har sagt det där. Det är faktiskt okänt det där. Alltså det jag vill säga här nu att mycket av det jag står här och säger såklart, det är objektivt, men det finns väldigt mycket subjektiva saker också såklart. Alltså det är mitt sätt att se på det. Och jag menar, när ni går ut där och läser artiklar och vad det nu kan vara för någonting, så kanske ni får någon annan uppfattning presenterad för er. Fine, bra. Båda två kan vara relevanta. Ta del av båda, suga in dem och bilda er en egen som vanligt, va? Men bara ni gör som jag säger så går ju allting bra i slutändan, va? Kursens mål, direkt klippta ifrån eller kopierade från i alla fall. Vad heter det? Jag har tappat bort. Kursplanen heter det ju. Det är fem mål där vi ska titta lite närmare på. Det är som de här grundläggande objektorienterade begreppen så att vi kan börja prata runt omkring objektorienterad kod. Va?
Alltså då, det är ju en del av de här orden som ni kanske känner igen ifrån JavaScript. Ja, visst, man kan ju programmera objektorienterat i JavaScript också. Man kan ha en lite annorlunda synsätt på det här beträffande inkapsling till exempel. Alltså där vi har privata, publika medlemmar i en klass. Arv och polymorfism och allt vad det är för några konstiga ord, allt de där grejerna, det ska ni kunna efter kursen. Va? För annars så kan ni inte prata objektorienterad programmering med någon annan som håller på med det här. Okej, lite enklare klassdiagram i UML. UML, är det tre bokstäver som är bekanta eller? Okej, vi ska bara titta på en liten del av det här, nämligen klassdiagramdelen. För det är ju ett sätt att beskriva byggstenarna som finns i en applikation. Va? Och kan vi tolka och göra det där, då kan vi ta och få ett UML-diagram, klassdiagram i vår hand och vi kan implementera det och förhoppningsvis kommer applikationen att uppfylla kraven. Då. Ja, det är det som ni ska ta och göra i alla fall. Va? Sen så kommer vi till det här när ni ska välja relevanta programstrukturer. För jag menar, nu kommer vi ha en stor verktygslåda här att välja. Men vilka av de här olika verktygen ska vi ha för när vi ska lösa olika typer av problem i våra applikationer egentligen? Det är liksom lite mer djupgående då, den här fjärde punkten då. Det här med att kunna se ett problem och veta hur man ska gå vidare för att kunna lösa det och så vidare. Va? I mångt och mycket så påminner det här egentligen väldigt mycket som sagt om JavaScriptens mål också. Okej, nu är det objektorienterat synsätt på det hela. Och eftersom vi sitter i en blandad miljö här i den här kursen, det vill säga det finns sådana som sitter på Windows-plattformen, det finns de som sitter på Mac OS och det finns de som kör Linux, så kan vi inte köra Rolls-Royce-varianten av utvecklingsverktyg och ramverk och vad det nu är för någonting, utan vi får använda någonting som heter .NET Core. Och .NET Core, det är plattformsoberoende det. Så oavsett vad ni sitter på för operativsystem, så bara genom att installera Visual Studio Code, .NET Core SDK, Software Development Kit och sen så ett tillägg till Visual Studio, så går det bra att lösa alla uppgifter som finns i kursen. Det gick bra förra året, så jag hoppas att det ska gå bra i år igen. Till och med som så att det ska gå lite bättre då, eftersom .NET Core finns en ny variant av 2.0. Och den har gjort livet lite enklare ur vissa aspekter. Men hur som helst, så slutgiltiga målet med den här kursen är att ni ska få en god objektorienterad grund att stå på. Vem vet vad ni kommer hålla på med för objektorienterat språk om x antal år? Ni kanske har en sån tur så att ni får hålla på kanske med C-sharp eftersom det är det som ni kommer att läsa i den här kursen. Men ni kan lika gärna få kanske jobba i ett annat programspråk. Men de objektorienterande principerna som den här kursen tar upp, de är ju allmängiltiga såklart. Va? Så det spelar inte någon större roll vilket programspråk som ni kommer att köra som är objektorienterat efter den här kursen förhoppningsvis. Så en fråga jag har hört att det är till ens fördel att köra C-sharp i Windows-miljö kontra exempelvis Linux. Det beror på vilket sammanhang man för de här diskussionerna. Om man jämför då, alltså om vi tittar på det här .NET-initiativet som Microsoft kom med för ett antal år sedan, så var ju den knuten stenhårt då till Windows-plattformen. Men så fick de en ny chef, kan vi bara kalla det rätt och slett, för några år sedan. Och han tyckte det var jätteviktigt att de fanns representerade på alla plattformar. Därför så kom det här initiativet .NET Core. Och .NET Core har ju legat lite efter .NET Framework. Men jag vet inte om man kan säga att det har kommit i kapp och förbi eller hur man ska uttrycka saker och ting. I den här kursen så spelar det absolut ingen som helst roll om ni sitter och kör här på Windows, använder Visual Studio 2017 och kör .NET Framework, eller om ni kör Visual Studio Code och kör .NET Core. Det spelar ingen som helst roll.
Kustlitteraturen. En jäkligt bra bok faktiskt. Essential C-Sharp 6.0. Det där C-Sharp 6.0, det refererar till vilken version det är av C-Sharp. Det här kom i början på 20, eller det kom 2000 tror jag C-Sharp släpptes det. Så det har funnits med ett tag nu. Och vi är framme vid version 6 på boken, men om man nu installerar allting efter konstens alla regler och kollar upp vad det är för någon version på C-Sharp, så kommer man ju upptäcka att det här är version 7. Men det finns ingen bok än så länge, i alla fall inte från den här författaren. Lite något förvånad faktiskt blir jag att inte den finns. För 7:an har väl varit ute ett tag. Men jag tror den kommer i maj, den nya boken. Jag skrev den nog på kursens webbplats. Och då var den 12 maj eller någonting sånt där. Eller, ja, spelar roll. Klarar ni utan boken? Ja, det finns så fruktansvärt mycket digitala resurser, om jag uttrycker mig bara så. Det kanske är som så att den här boken finns i form av pdf också. Om man hittar någonstans. Så jag menar, det som är schysst med att ha en bok jämfört med att leta runt bland massa olika guider på spridda sajter, det är liksom att man får en bok med en röd tråd i. Jag säger inte köp den, jag säger skaffa den här, det är bra. Och få lite hjälp med den röda tråden med saker och ting. Då är det väl värt att nämna då att den här boken har några år på nacken. Det kommer inte ihåg om den kom ut 2015, 16 eller kanske tidigare än så till och med. Så därför så tror jag inte det, vad jag minns i alla fall nu då, så finns det inte .NET Core-delar med här. Men alltså språket som sådant, det spelar ingen roll om vi kör .NET Core eller .NET Framework. Så om jag uttrycker mig på det viset. Kurslitteratur är alltid bra att skaffa på det ena eller andra sättet, för återigen, det ger den röda tråden om inte annat. Så fick alla på distans en schysst länk här också. Till den här pdf:en då. Så det kan ju ni här på campus kolla upp vad det lyder. Upplägget på den här kursen, okej, den skiljer sig inte så mycket från tidigare kursens upplägg. Utan i princip så är den här kursen uppdelad i tre olika delar. Där varje del har ett antal övningsuppgifter. Den är kopplad till en examination också, en muntlig sådan. Så vi checkar av både teorin och praktiken. Och som vanligt så teorin, den hänger ihop med egentligen examinationsuppgiften som är på tal, va? Så tre stycken examinationsuppgiften, tre stycken examinationstillfällen. Det är så det ser ut. Och föreläsningarna har 9 stycken sådär, vi får se hur många det blir. Peer instructions, en eller två eller ingen höll jag på att säga. Här körde väl en förra året tror jag. Och handledningstillfällen, ja, det är 11 stycken. Och hur ser det där ut egentligen? Ska vi leta reda på en typisk vecka då? Ungefär så här är en typisk vecka. Föreläsning på tisdag efter lunch mellan 1 och 3. Och handledning på campus på onsdag mellan 10 och 12. Och handledning på distans via Slack då mellan 10 och 12 på torsdagar. Och sen så ser ni att det är grönt på fredagen här, och där står det examination. Och varje fredag så är det examination. Så det, jag har inte liksom lagt ut 3 stycken fredagar här, utan varje fredag från och med starten 6 april blir det väl då, va? Och så framåt varje fredag så kan man anmäla sig för att genomföra en examination. Och det här betyder ju i princip i alla fall att ni kan välja att göra samtliga examinationsuppgifter och redovisa dem den 6 april. Ni bestämmer helt och hållet själva.
Ni kan välja liksom att ta det jäkligt lugnt i den här kursen och så examinera de här uppgifterna sista veckan. Jag tror inte det är något framgångskoncept att göra på det viset, men möjligheten finns i alla fall. Det är upp till er själva helt och hållet. Ja. Och det här gör jag bara för att ni är så pass många så jag tror jag har svårt att hinna det här på 3 fredagar om jag uttrycker mig så. Så där så vill jag ha det lite mer utsmetat och samtidigt så får ju ni bestämma lite själva hur ni vill lägga upp era studier. Va? Så är tanken i alla fall. Och, alltså, hur bär man åt då för att jag ska få en examinationstid? Ja, då får man ju meddela kursledningen på något lämpligt sätt. Antingen via mail eller i Slack-kanalen. Eller snarare direktmeddelande till kursledningen där, va? Så får jag ju ta emot det där och sammanställa det och försöka hitta någon lämplig tid på någon fredag, va? Och är det som så att jag får in väldigt många anmälningar som gör kanske att hela fredagen blir full. Eftersom varje examination tar en halvtimme så blir det ju, kan ju liksom inte sitta liksom från 8 till 23:59. Då får jag väl ta och flytta över dem på måndagen eller någonting sånt där. Vad som nu kan vara lämpligt. Men vi löser det på något sätt. Så det här med examinationstillfällen, att det tar 3 stycken där, okej, då har ni otur så blir det fler än 3. Det betyder ju att man blir underkänd på någon så får man ju ta en omexamination såklart. Men alltså, det är en kontinuerlig examination under hela kursens gång, kan vi säga, va? Jag har aldrig provat det här tidigare, så vi får väl se hur det här går. Går det bra så blir det ju bra för alla parter, går det dåligt så blir det ju tråkigt för alla parter. Men vi löser det där, det brukar fungera. För jag menar, alla tider och allting sånt där, det kommer du hitta i schemat, va? Peer instruction där, så 27.3, det är nästa vecka, va? Ja, det är nästa tisdag. Är det planerat ändå? Och som sagt, muntliga examinationer från med den 6 april varje fredag, va? Så ni bestämmer själv takten i kursen, så vill man riva av den här på 3-4 veckor så går det att göra det. Och sen är det som vanligt det här. Jag är inte intresserad av ett gäng fågelungar, utan ni själva kan bara lära er, för jag är helt oduglig lärare, för jag kan inte lära er någonting. Däremot kan jag guida er så att ni klarar av att lära er de sakerna som den här kursen har som mål att ni ska lära er, va? Och som vanligt så är det här är ingen jävla fotbollsmatch. Det är ingen åskådarsport det här, utan det blir väldigt mycket roligt för er och för mig om ni är aktiva under de här tillfällena, under de olika läraktiviteterna och ställer massa frågor och såna här grejer, va? Ja, USA hade ju en gång en något mer ödmjuk president än vad de har nu. Så den tidigare president, han tyckte väl att det var okej att ställa frågor. Man ska inte vara rädd för att göra det. Utan jag menar, det är inget tecken liksom på att man är svag för att man frågar, utan snarare tvärtom att man är stark. Eftersom man vill lära sig mer och veta mer, va? Så fråga på. Kursen är indelad i 3 olika, C-sharp, ett webbspråk. Kan jag återkomma till den frågan där? Och glömmer jag bort den så får jag väl bli påmind av er då. Jag ska snart introducera C-sharp, då kan det vara vettigt att ha en sån diskussion. 3 delar är kursen indelad i, och som ni ser här, 2 veckor, vecka 12 och 13 här, alltså från och med den här veckan, så kommer vi prata om liksom grunderna i C-sharp. Och övningsuppgiften och examinationsuppgiften, de behandlar de här olika rubrikerna som finns här. Alltså grundläggande programmering. Ja, JavaScript, va? Har ni med därifrån? Vi ska inte ha några större nyheter. Datatyper, ja, det finns ju faktiskt i JavaScript också. Det finns i C-sharp också, lite annorlunda. De är starkare. Mm.
Variabler känner igen begreppet. Operatorer hoppas jag att ni känner igen. Selektioner, vad är det för någonting? Om ni nu skulle ha glömt bort det så får ni väl lära er på nytt igen här nu då. Iterationer, strängar, arrayer, ja, samlingar som man kanske kan kalla det med ett samlingsnamn då. Undantag, metoder, filer. Jag har inga nya ord där, va? Kanske döljer sig lite nytt bakom orden däremot, men som begreppen i sig så ska det inte vara några större nyheter. För det här är så kallade koncept som ni borde ha med ifrån JavaScript-kursen, kurserna. Och i kurslitteraturen så är det alltså kapitel 1, 2, 3, 4, 10, 12, 14, 15 som behandlas de här olika begreppen på det ena eller andra sättet. Den andra delen, ja, den första delen var 2 veckor, den här andra delen den är 5 veckor. Det här är tyngdpunkten i kursen egentligen då. För här handlar det om objektorienterad programmering. Och lite begrepp här då, klasser. Jag känner igen från JavaScript, objekt definitivt därifrån, metoder också, konstruktioner också. Eller konstruktorer står det visst. Fält, ja det hette väl kanske någonting annat i JavaScript, vad det nu är för någonting. Överlagring, ja det pratar vi väl knappt om i JavaScript. Egenskaper, ja. Här har en annan betydelse bara. Eller innebörd. Det är ju riktigt kul det här, va? Jätteroligt att hålla på med massa olika programspråk som delar begreppen, innebörden de är helt olika. Det är ju liksom upplagt för att man ska bli förvirrad. Arv pratade vi väl om som hastigast, va? Och polymorfism ska vi också prata lite om här också. Det är ett knepigt ord för någonting som är jättelätt egentligen. Men varje skrå har ju sitt sätt att uttrycka sig, va? Så även bland de som håller på med objektorienterad programmering. I kurslitteraturen i alla fall så är det kapitel 5, 6, 7, 8, 9, 10 som behandlar de här sakerna. Och 5 veckor, det är det som jag räknar med egentligen att man kan behöva för att sätta sig in i de här sakerna och jobba med övningsuppgifter och liknande och framförallt jobba med examinationsuppgiften som jag kommer att presentera samtliga här efter pausen tror jag kommer att göra det. Men eftersom jag har kontinuerlig examination så kan man ju ta det där med de där 5 veckorna där och vilka veckor det är som de berör med en nypa salt, för det där bestämmer ni ju helt och hållet själva. Vill ni köra igenom det här momentet på 3 veckor så fine, bra, då kan ni göra det. Känner ni att ni behöver mer tid på er? Okej, då kan ni ju dra ut på det här, men då måste ni ju minska någon annanstans. För det totala antalet veckor som vi har på den här kursen, det är 11 kalenderveckor. Sen så kommer ju påsk och lite annat sånt där, så det är ju lite röda dagar, va? Den tredje delen, ja det är lite extra grejer egentligen som finns runt omkring språket. Och det finns framförallt någonting som heter link som ni kommer känna igen från vissa konstruktioner som vi har använt oss av i JavaScript. Då, eller metodbaserade frågor brukar man kalla det på svenska också. Men här handlar det liksom om att använda och jobba med samlingar på olika sätt, arrayer och vad det nu finns för andra typer av samlingar. Och kurslitteraturen 11, 12, 14, 15, 16, nu kommer jag inte ihåg hur många sidor det här är totalt som den här kursen omfattar liksom i kurslitteraturen, men det är 4, 5, 600 sidor för mig. Det är rätt så mastigt, men ni som tycker det är roligt att läsa en massa, då får ni chansen i den här kursen. Skaffa boken och läs. Och utvecklingsmiljön då, ja. Ja. Jag kommer uteslutande under föreläsningarna att köra just Visual Studio Code tillsammans med .NET Core. Jag kommer inte att använda mig av Visual Studio Enterprise 2017 eller någonting annat. Men man kan ju göra det där såklart.
Det finns lite information på kursens webbplats under rubriken programvara. Men som sagt, det som jag rekommenderar i den här kursen då, för att ni ska få det så enkelt som möjligt, och eftersom vi sitter på en massa olika typer av plattformar, så är det just Visual Studio Code. Men är man Windows eller Mac-användare så finns det andra alternativ. Och då kan man ju jobba med någonting som heter Visual Studio Enterprise 2017. Under många, många år här så kan man väl säga egentligen att Visual Studio Enterprise Suite-sviten där, vad vi nu ska kalla det för någonting, finns en himla massa olika varianter på den här. Den har varit normgivande, alltså den har satt standarden för egentligen hur IDEer bör se ut då. Så har ni tillfälle liksom att plocka hem det här gratis och behålla den här versionen under hur många år som helst, så länge som ni inte utvecklar och tjänar pengar på saker och ting från, som ni gör på själva platt eller IDEet, och så ta tillfället i akt. Det finns nu då Visual Studio som fungerar då på Windows-plattformen, förvånande. Och sen så finns det även från och med förra året, så att det funkar på Mac. Men så kör ni Windows eller Mac, så kan ni köra en tyngre variant så att säga av Visual Studio. Men Visual Studio Code fungerar alldeles utmärkt. Och där kan ni plocka hem gratis, alltså via vårt Imagine, vad det nu heter för något. Kommer jag inte ihåg vad programmet heter. Där står det Microsoft Imagine Premium, som vi är ett program som vi är anslutna till, så att ge er möjlighet då, när ni väl har gjort ett ansökningsförfarande, så att ni kan hämta hem de här produkterna helt gratis. Ja, operativsystem och allting annat, vad det nu som ryms inom det där, va? Ja, hur lång tid tar det att installera det här då och komma igång med det? Liksom, så kör ni Visual Studio 2017 eller någonting sånt där. Så räkna med några timmar och sen att vi svinner 2-3 gig från hårddisken. Det är inte riktigt så när ni kör Visual Studio Code. För det första så har ni redan installerat Code. Och för det andra, det enda som du behöver göra här nu då, det är installera .NET Core SDK. Samt ett tillägg. Och ni, alltså, sitter ni på en helt ny dator och ska köra igång där, så är ni igång och kodar efter 5 minuter. Det finns en liten videosnutt här som beskriver det här. Hur man kan göra, eller hur man bär sig åt för att komma igång. Sen finns det lite länkar här på sugen att komma igång där, som också beskriver på lite olika sätt hur ni bär er åt för att starta och koda i C#. Så har ni där liksom de förutsättningarna som gäller, nämligen att ni har Visual Studio Code, att ni har .NET Core SDK och sen den här C# extension. Ja. Det får vi ta och titta på senare. Det var lite problem med installationen av någon anledning. Och just när, om man nu kikar på den här filmen, så är den alltså gjord för mig för .NET Core 1.1. Och i och med .NET Core 2.0 och framåt, så ser det lite annorlunda ut. Restore körs automatiskt och så vidare. Så jag vet inte om det är det som kan vara problemet i ditt fall. Jag ska snart visa här alltså hur man kommer igång och kodar när man väl har installerat de här olika sakerna. Men det finns beskrivet exakt med de nya kommandorna som man ska ta och skriva. Eller rättare sagt, det är de gamla, men det är ny funktionalitet i dem. Eller utökad funktionalitet. Och egentligen är väl det som är det viktigaste att ni gör, alltså. Vad ska ni göra tills imorgon? Fixa igång utvecklingsmiljön så att ni kan ta och få ut Hello World. Yes. Vad annars? Och det är inte så jäkla svårt faktiskt, numera.
Jag ska ta och demonstrera det, hur man gör det, vad det lider. Ja, några frågor runt omkring organisationen av kursen då. För nu ska vi ta och prata lite C-sharpska här istället då. En rätt vanlig fråga faktiskt som förekommer är, hur uttalar man det där? Det beror på hur pass musikalisk man är så att säga. CIS står det ju egentligen då om man tycker det är kul. Men håller man med programmering då ska man lära sig att det inte står C#, utan det står faktiskt C#. En lite vassare variant av C. Så det här är, så, det är ju ingenting som är sprunget nytt i den här världen vi befinner oss i. Det bara verkar så. Det var en gång, kan man börja med faktiskt, ett språk som hette A. Som fick en uppföljare, gissa vad det hette? B. Ja, och sen så fick det i sin tur en uppföljare och det hette C. Och sen så var det en dansk, Bjarne Stroustrup, Bjorn Stroustrup tror jag han hette, eller heter fortfarande faktiskt. Som tyckte väl att vi kunde väl stoppa in lite objektorientering i det här språket som hette C. Och då var det ju liksom en lite vassare variant av C, så den fick vi heta C++. Plus plus i mångt och mycket efter den här operatorn som inkrementerat värde med 1, va? Så när var det ju dags för Microsoft att hoppa på tåget med Java. Så då ville de ju börja utveckla Windows-applikationer i Java. Men de fick ju inte ändra på språket. Eftersom det var ju någon annan som ägde det där. Vad gör man då? Jo, då hittar man på ett helt nytt språk som påminner väldigt mycket om ett språk som man hemskt gärna kanske ville ha då. Och det blev C#. Men alltså enligt historiebeskrivningen så det språket som den här är baserat på, det är C++. Men det liknar alltså till väldigt stora delar Java det här. Det finns alltså saker. Alltså, skulle jag bli presenterad ett kodavsnitt från ett C#-program så skulle det lika gärna kunna vara faktiskt Java-kod. Så pass lika är de. Skillnad från C++ så C#, det kompileras inte direkt över till en binärfil, exekveringsbar fil. Utan i det här fallet så när man bygger ett projekt, så att säga, om jag uttrycker mig så, i .NET Core-världen, så då byggs projektet och då hittar de då den här källkodsfilen som innehåller C#, och den här görs om till IL-kod. Intermediate language. Som i princip påminner då väldigt mycket egentligen om bytekoden, alltså själva processen i alla fall som återfinns i Java då. Och den här IE-koden körs av en virtuell maskin. Och befinner vi oss i .NET Core-världen så heter den här maskinen Core CLR, där CLR står för Common Language Runtime, och den som ansvarar för just-in-time-kompileringen och rubb och stubb sånt där som gör att vi kan exekvera och köra den här koden. Och det här är ju rätt så schysst alltså, för det blir ju rätt så enkelt för oss att fixa till så att den här CLR:en finns lite olika varianter för. En variant som fungerar i Windows-plattformen, en variant som fungerar på OS X, en variant som fungerar i Linux-världen. Påverkar inte källkoden på något sätt. Påverkar inte sättet som vi bygger saker och ting, det påverkar exekveringen. Så C# kan vi säga, det är plattformsoberoende. Fungerar lika bra på Mac som det fungerar på Windows som det fungerar på Linux. Och fick en fråga tidigare. Är C# ett webbspråk?
På servicesidan definitivt. Där kan vi hålla på med en del av .NET-ramverket som heter ASP.NET. Och skapa applikationer precis på samma sätt som jag har gjort med Node och Express till exempel. Fungerar Core CLR som JVM, Java Virtual Machine i Java? Ja, jag skulle vilja säga så. Det är ett förhållandevis nytt språk då, jag tycker det i alla fall, va? För det kom 2000 och jag har varit med sedan dess och hållit på i C-sharp och följt utvecklingen av det. Kanske inte så himla mycket de senaste åren egentligen eftersom jag har varit mer fokuserad på JavaScript då, men annars har jag suttit under många herrans år och utvecklat med det. Och det är alltså specialskrivet just för den här .NET-plattformen då som Microsoft släppte då samtidigt med det här. Och det var en väldigt öppen process också när man tog fram det här språket, utan det var mängder med olika intressenter som var med och plockade fram det. Många olika universitet och sådana här saker. Det är standardiserat det här också. Precis som JavaScript så finns det en ECMA-standard på det här. Och det är själva språket i sig, inte själva ramverket, alltså .NET Framework eller .NET Core. Ja. Vad är det som kompilerar liksom själva C-sharp? Alltså ja. Vad är det för något som kompilerar egentligen? Okej då. När vi befinner oss i den här världen som vi kommer att köra i den här kursen då, så är det som så att då när du kör .NET Core då använder du .NET som ett kommando för att göra massa saker som build och new och run och så vidare. Och i samband med att du gör build till exempel, då tittar .NET-kommandot, om jag uttrycker mig så slarvigt, på din katalog. Vad finns det för några filer här egentligen? Aha. Och sen så skapar den då de binärerna som det behövs, och det den gör då med din källkod är att den kompileras över till en DLL-fil då, som innehåller byte, eller som innehåller IL-koden då. Och sen när du väl har allting färdigt, då kan du köra run och då kommer koden att exekveras av den här Core CLR. Hade vi befunnit oss enbart i Windows-världen här, då hade vi väl kanske inte haft och kört det här med .NET Core, utan då hade vi kört med .NET Framework istället. Då hade vi haft en speciell programvara, en kompilator som har gjort de här sakerna till oss, och det hade blivit mycket tydligare för oss då. Då hade vi skrivit CSC och sen så vilken fil vi ville kompilera. Men kompilatorn, den finns där i alla fall under huven som vi inte ser lika tydligt då när vi kör i .NET Core. Okej, okay, the best way to learn a new programming language is to write code. Och det ska vi göra. Nästan i alla fall. Vi ska inte skriva så mycket kod faktiskt. För i och med att vi kör .NET Core och vi kör .NET Core eller .NET Core SDK 2, ja, så vilken version det nu är kommer jag inte riktigt ihåg. Då behöver vi inte skriva så himla mycket egentligen. Utan befinner jag mig i en katalog någonstans, i en katalogstruktur som heter Playground. Nu kör jag Windows PowerShell här också, men det spelar ingen roll om vilken terminal man använder sig av. Va? Så länge man har installerat SDK, .NET Core, så får man tillgång till lite olika kommandon. Nu ska jag ta och skapa alltså en applikation från scratch. Och det är inte så många steg som man behöver göra det i numera. Man ska stava rätt också. .NET new console. Vad är det för någonting? .NET är själva kommandot i sig, precis som ni kanske är vana vid att skriva någonting annat. Vad det nu kan vara för någonting, va? Jag vill göra något. Och jag vill skapa en ny. Vad är det för någon ny jag vill skapa? Jo, jag vill skapa ett nytt projekt som har typ en konsol. Jag kan skapa jättemånga olika typer här. Allt från webbapplikationer till konsolapplikationer som vi har här då. Jag vill att det ska skapas en ny katalog här, så därför så har jag en växel minus O
Och jag vill att den här katalogen och applikationen ska heta Hello och ingenting annat. Stort H. Finner vi oss i Windows-världen och C-sharp-världen. Då använder vi stora bokstäver när vi namnger saker och ting. Jag gör det i alla fall. Hur ni gör lägger jag mig inte i, bara ni är konsekventa. Och då gör den lite saker här. Den skapar ett gäng filer i en katalog som heter samma namn som jag skrev det uppe, nämligen Hello. Så då byter jag väl till Hello då. Och vad är det för någonting som har skapats här då? Ja, det är en fil som heter program.cs som ni ser. Det är en fil som heter hello.csproj och sen är det en katalog som heter obj. Det man ska vara jätterädd om här, vad är det för någonting då? Jo, det är csproj i princip och cs. Vi har alltså en projektfil här som talar om vad det är för någonting som ingår i det här projektet och det är det som hello.csproj innehåller. Och sen själva källkoden nu då. Den är inte placerad i en fil som har filändelsen JS utan den är placerad i en fil som har filändelsen CS för C-sharp. Och om jag nu vill köra den här nu då. Okej, .net run. Precis som ni kanske har blivit vana vid att skriva Node och så filen som ni vill kicka igång. Eller npm start eftersom vi har fixat någonting i package.json. Men här i det här fallet skriver jag bara .net run. Och tack vare att vi har en projektfil här nu då. Så hittar den exakt var någonstans ligger startkoden och såna här grejer. Ja, den finns i program.cs. Vi ska snart titta på den här koden också. Ni märkte när vi körde .net run att det tog lite tid va? Innan det kom ut Hello World. Gick lite fortare va? För nu är allting färdigt och byggt. Eller mycket är färdigt och byggt i alla fall. Och vill vi kicka igång Visual Studio Code nu då så kan jag väl göra det genom att skriva code. Alltså då vill vi starta den där i den aktuella katalogen. Nej, det var helt fel fönster. Requires assets to build and debug are missing from hello, add them, yes. Då skapar den en VS Code applikation eller katalog här som innehåller lite inställningar. Och de här inställningarna, de är ju alltså gjorda precis efter maskinen som jag sitter just på för tillfället. Så går man in och tittar här då så, och kikar på sökvägar och sådana här grejer så är de ju exakt för min maskin. Så det är därför som alla de här prylarna man ska skicka upp de här sakerna VS Code-katalogen egentligen i på GitHub va? Egentligen. Eftersom det här är någonting som är unikt för min maskin och hur jag har mitt installerat. Men om vi tittar här på de två sakerna som är intressanta då. Projektfilen och filen som innehåller min källkod. Och när jag säger intressanta, då är de här vi ska vara rädda om. De övriga grejerna, de skapas ju på automatik. Så det spelar ingen roll om de finns där eller inte från scratch. Så fort som jag bygger någonting på nytt igen, då skapas de här filerna. Va? Projektfilen här, den innehåller ju inte så himla mycket nu eftersom vi har en väldigt, väldigt liten applikation utan några beroenden egentligen. Utan det som står här som kan vara intressant, det står Target Framework. .NET Core App 2.0. Det här talar alltså om vilket ramverk den ska använda sig av helt enkelt. Inget konstigare än så. Output Type XS står det också. Och det betyder helt enkelt att det ska produceras en exekverbar fil på något sätt här. Den här undantagsfall som man går in och redigerar den här för hand. Utan det görs på, gör man på andra sätt så fall. Men vi ska väl ta och kika innan paus här nu då på hur ser det här programspråket ut då.
Vad innehåller den här för olika delar? Ja, det här är en klassisk första program i C-sharp. Precis som i många andra språk så väljer man att skriva kod som på det ena eller andra sättet presenterar strängen Hello World. Och efter pausen ska vi ta och gå igenom det här och titta på de olika delarna som finns här. Men det tar vi först efter pausen, så då tar vi en paus på en kvart. Jag ska börja med att prata lite runt kring de här examinationsuppgifterna. För det är någonting som jag definitivt vill hinna med att prata om idag. Skarp beskrivande statistik. Beskrivande statistik heter den i JavaScript-kurserna för mig. Men eftersom det är C-sharp så får det väl bli skarp beskrivande statistik istället här. Och det är exakt samma grej eller samma problem som ni ska lösa. Klassdiagrammet här ger allting som man ska skriva egentligen, eller stommen till det. Det ska finnas en klass som heter Statistics. Det ska finnas ett gäng metoder som har de här signaturerna. Inklusive returtyp också, dynamic, int, double och int och vad det nu är för någonting som står där. Så den här bilden, det här klassdiagrammet då, som är kanske inte som följer UML-standarden, men åt det hållet i alla fall, för den här klassdiagrammet då, det är hämtat ifrån Visual Studio 2017, så som de väljer att presentera saker och ting. Så finns det lite beskrivning över de olika medlemmarna där, lite allmänna krav och sådana här saker och ett förslag på en presentation egentligen som... Som sagt, det är ett förslag. Det behöver inte se ut exakt så, men det ska tydligt framgå de olika värdena. Inget nytt problem. Till skillnad härifrån Java, i JavaScript-kursen här då, så ska ni läsa in allt ifrån en JSON-fil med data som finns då i det reprot som är knutet till examinationsuppgiften. Och då får man väl använda lite tillägg, sådana här grejer som inte finns i språket men som snälla människor har gjort åt oss, så att vi kan plocka in det och använda oss av det här för att tolka JSON över till något format som vi kan ha glädje av. Men det är den första examinationsuppgiften. Och har ni koden kvar ifrån JavaScript-kursen så är det ju faktiskt så att det är väldigt snarligt. Det kanske saknas lite semikolon här och där. Men annars så får ni väl se hur mycket ni behöver förändra. Sen kommer vi, och den här är alltså, om 14 dagar så är det ju lämpligt att ni är färdiga, har påbörjat den här uppgifterna. Sen har vi den här examinationsuppgiften som heter figurativt arv, som är knuten till nästkommande 5 veckor enligt den här planeringen då. Och här är det lite mer att ta tag i, minst sagt. Men det ni ska ta och göra, det är att ni ska tillämpa lite arv och lite associationer och lite smått och gott allting det som ryms inom objektorienterad programmering i princip. Eller mycket av det i alla fall. Inkapsling och ja, vad det nu kan vara för någonting. Och i det här fallet så ska ni då ta och skapa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 olika typer som har lite varierat innehåll. Och det här ska då visa att ni behärskar de objektorienterade principerna så som C-sharp använder dem, va? Och då är det, behöver ni inte själva fundera på någonting här. Precis egentligen som i den första uppgiften. Här har ni arkitekturen kvar, klasshierarkin. Så det här är ingenting som ni behöver fundera över. Utan här är det bara att följa instruktionerna här och fylla de här olika metoderna då. Inte funktioner, för det finns ingenting som heter det i C-sharp, utan här är allting metod. Ja, nästan i alla fall. Ni ska bara följa den här anvisningen helt enkelt. Och skapa enligt de olika klassdiagrammen
exakt det som står där. Varken mer eller mindre. Det ska vara exakt det som du här beskriver. För det är det som är vitsen med det här. Ni ska följa det här bara. Rakt upp och ner. Och här finns det ju massa olika grejer som jag menar, vad är en abstrakt klass? Vad är abstrakta medlemmar för någonting? Vad är överskuggning? Och vad det nu är för någonting som finns här egentligen. Alla de här olika delarna ska vi ta och arbeta oss igenom de närmaste veckorna så att ni klarar av att lösa den här uppgiften. Va? Men det är mycket att läsa igenom och sätta sig in i, och när man väl har börjat så upptäcker man, oj vad lätt det här var, förhoppningsvis. Vad tror ni att den sista examinationsuppgiften är då? Va? 21, ja. Är det som så att kursledningen har en dålig fantasi? Ja och nej. Det finns alltså, det är en liten tanke med det här faktiskt, att jag tar samma problem som jag har råkat ut för JavaScript-kursen, för då kan ni enklare dra slutsatser egentligen runt omkring de här två olika språken. Se hur lika de är, se hur olika de är och så vidare. Va? Utan det är exakt samma problem ni ska lösa här. Okej, finns det några klassdiagram här då? Nej, det gör det inte. Utan här får ni själv designa saker och ting. Det enda kravet som finns här, det är väl att det ska vara minst tre olika typer, har jag för mig, jag har skrivit någonstans. Ja, jag kommer inte ihåg riktigt. Men annars står det helt fritt hur ni vill lösa den här uppgiften. Det är exakt samma problem som ska lösas som i JavaScript-kursen. Så här måste ni både göra en analys. Ja, förhoppningsvis gjorde ni ju den i JavaScript-kursen, va? Så ni är klart för vad det är för någonting som ska hända och ske. Ni ska göra en design. Och designen kommer att bli annorlunda, eftersom här måste ni skriva allting i klasser. Ni har kanske en lite större verktygslåda egentligen. Alltså man kan prata om interface, man kan prata om uppräkningsbara typer och allting sånt här i JavaScript, men det går inte att implementera egentligen i språk. Det finns inte direkt stöd för det, så att säga. Man kan göra konstruktioner som påminner om de där grejerna. Men här finns det i C#. Så det är därför jag säger då, okej, ni kanske kommer vara tvungna att skriva om det här väldigt, väldigt mycket. Men principerna ska vara de samma i alla fall, va? Så det är inget nytt problem, ny problemdomän som ni blir tvungna att sätta er in i, utan det är 21 här också. Okej. Repron och sådana här saker. Det är ingen kursdeltagare förutom de som är omregistrerade på kursen som har några repron än. Utan det kommer väl förhoppningsvis att fixas här efter klockan 3. För er som har registrerat er på kursen. 38 var det nu när jag kollade i pausen. Så det är 38 stycken som är reggade fortfarande på kursen. De 38 kommer alltså att få tillgång till repron. Det blir 3 stycken för examinationsuppgifterna. Examinationsuppgift 1, 2 och 3. Och sen en exercise där ni stoppar in övningsuppgifter och annan kod som ni vill samla på under kursen. Med andra ord, exakt samma upplägg som i den grundläggande programmeringskursen. Och kanske andra kurser ni har läst därefter också. Ja. Har vi någon rekommendation för övningsuppgifter? Ja. Förut så hade jag förskräcklig massa övningsuppgifter här. Jag har strippat ner det. Så det finns inte en annan. Det finns liksom... Ja. Ingen som jag skulle vilja peka ut som speciellt bra, utan alla är speciellt bra. Så svaret på din fråga är, gör alla. Det spar man tid på. Sugen på att komma igång då kanske. Okej, get started with C# and Visual Studio Code och så vidare. Massa olika guider och sådana grejer. Men så finns det en introduktionsuppgift här, va? Som inte länken fungerar till, eller? Tar det bara tid? Mm.
introduktionsuppgift. Det måste jag kolla upp, den verkar vara död i den länken. Ja. Det var märkligt. Jag har suttit och jobbat i lördags och söndags i onödan. Nej, det är nog bara fel på länken. Men det finns en introduktionsuppgift som omfattar knappt 30, drygt 20, knappt 30 olika steg som där man får bygga upp en applikation där det bara liksom följer den där. Som presenterar egentligen C-sharp som språk och lite grejer som man kanske är tvungen att tänka på i utvecklingsmiljön och lite sådana grejer. Det kan vara väl värd att göra. Jag tror man sparar rätt så mycket tid på den timmen man lägger på att följa den där guiden. Om man nu bara kan komma åt den. Men det får jag kika på efter föreläsningen här då. Men i övrigt så de här övningsuppgifterna som finns här i regel, de är väldigt, väldigt korta. Jag fattar inte det, varför är Git på knere fullständigt eller? Natur. Nej. De är väldigt korta de här olika övningsuppgifterna som till exempel den här något häftig temperaturomvandling. Ska man väl läsa ut den där då? Det blir inte roligare än sådär. Om vi bara ska gå in och titta på lösningsförslaget på den här uppgiften för att titta på omfattningen egentligen. Just i det här fallet så finns det en lösning tydligen för Visual Studio 2015, men vi är intresserade av den som utan någonting annat än Cool Temperature Converter. Och det enda som finns här är projektfilen och CS-filen. Det är det som behövs när ni plockar ner det här, om ni vill göra det. Så är det här som ni behöver för att kunna köra den här, va? I Visual Studio Code. Och det är inte så himla mycket som man behöver skriva respektive övningsuppgifter. Men det är kanske desto mer att förstå egentligen eftersom det här är ett starkt typat språk. Vad det nu innebär egentligen. Ofta till de här övningsuppgifterna, om det nu är till alla kommer jag inte riktigt ihåg, så finns det en kommentar till lösningen också, vad det är för någonting man bör tänka på och fundera över, va? Så även om man kanske inte känner för att sitta och skriva koden så kan det vara värt att titta närmare på övningsuppgifterna i sig och deras lösningsförslag eftersom det kanske finns lite intressanta kommentarer runt omkring lösningen, va? Så är det några speciella övningsuppgifter som man ska göra som frågan var som gjorde att jag spårar ur fullständigt här nu då? Liksom, okej, det är de här som finns. Och det är bara att börja beta av dem egentligen. Och så återigen så är de inte så mycket kod som man förväntar skriva i dem utan de försöker lyfta fram och peka på de här grejerna som är de stora skillnaderna kanske jämfört med hur JavaScript fungerar. Det är så de är valda och konstruerade med det i åtanke i alla fall. Märkligt att inte jag får den att funka. Ah ja, de säger på distans att länken till introduktionsuppgiften funkar i alla fall. Okej. Då går vi tillbaka till språket här då. Och så ska vi titta lite närmare på några skillnader här egentligen. Alltså vad betyder det där som står allra överst? Using system och sen så namespace, hello, vad är det där för någonting? Class program. Okej, class program, det kanske ni kan greppa vad det är för någonting. Och så står det main där också, ja, det är ju namnet på en metod och sen så inom parenteserna har vi parameterlistan där, string och vad något, args och sen så har vi, ja, det borde man kanske kunna lista ut bara med hjälp av namngivningen vad det är för någonting den gör, nämligen att den skriver ut någonting, en rad i konsolfönstret.
Och så stänger ni inom citattecken, va? Men de övriga delarna här, vad är det för någonting? Och vad är det för någonting vi ska fundera på egentligen runt omkring de här sakerna? Kommer jag inte ihåg vad det är för någonting som är på nästa bild? Ja, just det. De här ska ni kunna i huvudet. Nej. Jag vill bara visa att precis med JavaScript så finns det ju såklart en massa nyckelord i C#. Och det märkliga eller det roliga, det är, som tur är, eller hur ska vi uttrycka oss, så är det väldigt många av de här nyckelorden som är gemensamma. Bool, break, case, catch, class, const, continue, ja, och så vidare, do. Ja, det finns en väldans massa här som är gemensamt. Sen finns det saker och ting som är väldigt annorlunda också, såklart. Men hur som helst, om ni försöker namnge en variabel eller någon annan typ av identifierare då, och använder ett nyckelord, då går det inte så bra, va? Precis på samma sätt som i JavaScript. Och sen så kan man faktiskt använda nyckelord då, som till exempel class. Om man nu sätter ett att-tecken framför. Men det är ju definitivt ingenting som jag rekommenderar att man gör det därför som jag strukit över det. Men ibland så är man tvungen, i synnerhet om du kanske håller på med applikationer som ska snurra lite i webbvärlden, om jag uttrycker mig på det viset. Namngivningen då, okej då. Det är alltså hur formaterar jag, hur skriver jag mina identifierare, alltså variabelnamn, klassnamn och liknande. Okej, precis på samma sätt som vi hade diskussioner runt omkring det här JavaScript-kursen, så är det två olika stilar man använder sig av. Pascal casing och sen camel casing också. Tillämpningen däremot är lite annorlunda här. Så Pascal case, det använder man alltid på klassnamn och metodnamn. Jag menar JavaScript, där valde ni ju att namnge metoderna med camel casing, va? Så gör vi inte i .NET-världen. Utan .NET-världen så namnger vi metoderna med inledande stor bokstav, det vill säga Pascal case. Ja, hur pass viktigt är det här då? Jag tycker det är jätteviktigt att man anpassar sitt sätt att skriva kod utefter det programspråk och det som är de facto standard i programspråket. Så jag har en kodstil alltså när jag skriver kod i C#. Jag har en annan kodstil när jag skriver kod i JavaScript. En tredje när jag håller på i POP. När jag sitter i Ruby on Rails så är det någonting annat och så vidare, va? Jag försöker liksom inte våldföra mig på det viset som språket är konstruerat och de intentionerna som det är tänkt att använda sig av. Eller som man ska använda det. Oavsett om det gäller språkliga konstruktioner eller namngivning. Och det här sättet att namnge då följer, alltså när man läser artiklar och man läser böcker runt omkring där, då använder de här principerna. Ni ska använda de här principerna också när ni kodar. När vi skriver kod i JavaScript, det är ju liksom bara öppna och skapa en JS-fil och sen så börja skriva lite kod i den och sen så kan vi då exekvera med hjälp av att skriva Node och så vidare, va? Så är det inte här, nej. Utan här måste vi följa strikta riktlinjer för hur vi ska göra saker och ting. Så jag menar, all exekveringsbar kod, det måste finnas inom någon typ av deklaration, någon typdeklaration då. Och det vanligaste sättet att göra det här då, det är att man skapar en klassdeklaration. Och skapar jag en klass så skapar jag en fil som den här klassen ska finnas i. Jag har aldrig flera klassdeklarationer i en och samma fil. Utan en klassdeklaration per fil. Då blir det mycket enklare att hantera saker och ting. Och då reserverar ordet class då, det innebär alltså, då skapar vi en klass helt enkelt, en klassdeklaration. Och om vi tittar på det lilla exemplet här nere, så det som vi gör här, och vi har en klass och klassen ska heta program, stort P, eftersom det här är en typ, va?
Och sen så har vi våra kära mosvingar. Ytterligare en ny sak, va? Den första klammerparentesen är på en ny tom rad. Så gör man i C-sharp-världen. Man sätter den inte direkt efter program, utan man sätter den på nästföljande rad. Och mellan de här klammerparenteserna då, det är där som vi skriver vår kod. Alltså medlemmarna av klassen program. Och jag menar det, typiskt då så innehåller ju program då, den klassdeklarationen innehåller då ett antal olika medlemmar. Där metod är en typ av medlem, där fält är en annan typ av medlem, där egenskaper är en annan typ av medlem. Men om vi tittar lite på det här exemplet som vi har här. Ska bara se vad det är för någonting jag ska säga. Lite enklare om vi kikar här. Så har vi vår klass. Vi har vårt program, va? Vi har våra klammerparenteser. Och sen så var det att mellan de här klammerparenteserna i den här deklarationen, där återfinner vi olika typer av medlemmar som metoder till exempel. Och här har vi en metod som heter main. Och om vi nu ska titta här på metodens huvud här nu då. Vad betyder static? Vad betyder void? Vad innebär main? Vad innebär det som står mellan parenteserna egentligen här? Ja, vi börjar med namnet på metoden. Stort M, va? Main. Och det är det här som är startpunkten för vår applikation. Det får bara finnas en enda metod som heter main. För det är då som CoreCLR vet var någonstans den ska börja exekvera koden. Eftersom vi inte får skriva någonting utanför den här klassdeklarationen så måste man alltid veta exakt var ska den börja någonstans och exekvera koden. Och alltid när ni tar och skapar projekt här nu då med .NET, New och så vidare, va? Konsol. Så kommer det att genereras kod som ser ut exakt på det här viset. Och då vet ni vad startpunkten är för applikationen. Sen därifrån så kan man ju såklart skapa nya objekt och anropa metoder som finns på de där objekten och så vidare. Men det kommer vi till. Men här är det alltså startpunkten för applikationen. Den måste heta main. Vi kan skicka in argument precis som på samma sätt som vi gör när vi gör våra Node-applikationer. Så kan vi skicka in argument också, va? Nu gör vi på det här viset då, att vi tar emot dem på det här sättet. Så det som står här mellan parenteserna här, det är de argumenten som vi har skickat hit. Och de kommer i form av en array med strängar. Och parametern, den heter args. Och typen som vi skickar in här, det är strängar. Och det är en array också. Ett starkt typat språk. Så man måste alltid tala om precis allting, vad det ska innehålla för något. Okej, har vi tittat på den här delen, vad det där är för någonting. Vad är det där då? Det är returtypen som den här metoden har. I JavaScript behöver vi aldrig tala om vad det är för typ av data som en metod returnerar. Det är vi tvungna att göra i C-sharp som är ett starkt typat språk. Så fort som jag har void här in i en metod så innebär det att jag kan inte returnera ett värde. Och som ni ser så fort som jag skriver här någonting, va, så upptäcker den ju att det här inte går. Och här har det ingenting med kodstandard att göra. Utan här är det ju faktiskt så att koden så att säga kompileras on the fly här. Så jag får reda på när jag skriver saker och ting som inte är syntaktiskt korrekt här. Så det står ju liksom här att den här metoden returnerar void, a return keyword, must not be followed by an object expression. Med andra ord, det får inte stå någonting efter return här. Eftersom det står void där så får jag inte returnera 42, för jag talar ju om att den här ska inte returnera någonting, inget värde. Så därför är det okej att bara skriva return, men så fort som jag skriver ett värde här så går det inte längre att ha void där uppe. Okej då. Vad kan jag skriva där då?
Ja, det står ju string där. Vi kan ju prova med att skriva string där då. Jaha, det är okej med return, men nu är det inte okej med 42 längre. Vadå då? Ja, det är rött streck under. Vi lägger musmärk. Cannot implicitly convert type int to string. Det står ju i klartext vad det är som är fel här. Det här kommer ni att lära er och tycka att det står i klartext också. Vad det lider. Men alltså, vi får väldigt mycket hjälp av verktyget medan vi sitter och skriver koden. Vi behöver inte vänta och provköra. Utan här får vi verkligen reda på vad det är som är tokigt. Ja, starkt typat språk, 42 där, det är ett heltal av typen int och det står string där. Datatyperna överensstämmer inte. Så jag måste åtgärda det på två olika sätt kan jag göra. Antingen kan jag tala om att det här ska returnera ett värde av typen int. Eller så behåller jag string och sen så gör jag om det här till en sträng. Och sträng det var inom citattecken. Och vi har blivit av med de olika varningarna här nu. Men det vanligaste är ju att main-metoden returnerar inget värde. Och då måste vi skriva void där och ingenting annat. Men då får jag inte returnera något. Så en metod som har returtypen void, den returnerar inte liksom undefined eller någonting sånt där, null eller vad det nu kan vara för någonting. Utan ja, den returnerar ingenting helt enkelt. Void. Static som det står där framför, det innebär helt enkelt, jag behöver inte instansiera ett objekt av typen program för att komma åt den här metoden som heter main. För att exekvera och komma åt en statisk metod, då skriver jag helt enkelt bara klassens namn, punkt, och sen den statiska metodens namn. Precis som det är med konsol här. För konsol, det är en klass som är statisk. Den innehåller bara statiska metoder. Jag behöver liksom inte skriva new console här och sen så anropa metoder, va? Utan det är någonting som är direkt knutet till klassen i sig. Så WriteLine här, den är statisk då. Och det där kan man alltså likställa med metoder i JavaScript som man knyter direkt på prototypen. Eller direkt på konstruktorfunktionen, förlåt mig. För då behöver jag inte instansera något objekt för att anropa dem. Medan funktioner, metoder som jag lägger på prototypen, där måste jag skriva new och sen så vad konstruktorfunktionen nu heter för att kunna anropa dem, va? Och då har jag tillgång till this och allting sånt här. Kan metoden vara någonting annat än static? Just den här main kan inte vara det, utan den måste vara det. Ja. Kan man ha flera statiska metoder? Ja, du kan ha hur många som helst. Men du kan bara ha en metod som heter main på det här viset. Ska vi skriva det här halvriktigt då i alla fall. Ja, det här är också en skillnad, men det hade jag inte tänkt att ta nu, men det tar vi ändå när vi ändå fick frågan. Kan ha metoder som heter exakt samma sak. Det kan man inte i JavaScript, va? Och det där har att göra med att de här två metoderna har någonting som heter helt olika signatur. Det vill säga namnet och parameterlistan. Här har vi en tom parameterlista. Här har vi en parameterlista med en parameter. Tack vare den här informationen så vet då kompilatorn vilken av de här metoderna som kommer att anropa, som man skickar med ett argument eller inte. Ja. Kan man ha default-parametrar? Ja. Jag vet inte. Jag kommer inte ihåg det. Jag har testat det. Men det var så länge sedan så jag kommer inte ihåg det. Jag ska se om den kompilerar det här. Eller hur det... Ja, den svalde
så det är helt ok att skriva. Så. Jaha, ska vi se, vi får gå tillbaka. Vad betyder de här sakerna? Det är en grej som ligger i verktyget, det är ingenting som har, skulle jag ta och kopiera det här och klistra in det någonstans så ser ni vad det är för någonting som kopieras. Det här med noll references, eller zero references, det kopieras inte. Vad är det för någonting? Jo, det talar om en metod används eller inte. Så då ser vi vilken metod det är som anropas. Då blev det noll referens på my method medan det blev en referens på den andra. Jag tror inte det är något tillägg jag har. Jag vet inte. Utan det, jag tror att jag kör det här precis out of the box så att säga. Just det, jag har pratat om allting utom namespace. Vad är det där för någonting då? Jo. Vad händer om jag vill skriva en egen WriteLine-metod då? Kommer den att krocka med den här console-WriteLine? Eller liksom, jag vill skriva en egen konsolklass av någon anledning. Ja, det kan jag göra bara jag stoppar in det i en annan namespace. Moduler vet ni vad det är i JavaScript. Moduler använder ni för att ni liksom kan skriva kod som inte krockar med någonting annat. Och ni kan välja att exportera ut delar och så vidare. Ja, samma principer här i princip. Nämligen att allting som jag skriver här, det kommer liksom att tillhöra namnrymden hello eller namespacet hello. Så vill jag verkligen adressera det här så är det hello program main som jag kan exekvera. Det här betyder att jag kan ha en helt annan main eller programklass och en helt annan main-metod i ett helt annat program. Och jag kan göra skillnad på de här så länge som de befinner sig i olika namespaces. Och jag menar, jag behöver inte ha det här, men nu finns det ju där, men det går lika bra utan. Men det är som så att man vill undvika krockar då med namngivningen av sina egna typer som man skapar i förhållande till andra. Då stoppar man in det här egna namnområden, namnrymder. Okej, lokala variabler och datatyper. Och när vi skapar en variabel då måste vi deklarera den. Och precis som ni har gjort i JavaScript så skriver ni ju lätt, va? Men här är det ju vissa skillnader, minst sagt. Eftersom det är ett starkt typat språk så måste vi ange vad det är för någon typ vi vill skapa. Och typerna på vår sida om tilldelningstecknet, de måste ju överensstämma. Eller så måste det automatiskt kunna göras om. Om jag nu skapar en variabel här, en lokal variabel, och skriver jag då datatypen int i det här fallet framför namnet på den och då använder vi camel casing. Tilldelningstecken och sen så det värdet som den ska ha då och sen så avslutar vi med semikolon eftersom det här är slutet på en sats. Då är det jätteviktigt här nu då att det står någonting som kan betraktas som ett heltal av typen int här. Eftersom det står int där. Så om jag vill att meaning of life ska vara en sträng istället, okej, då kan jag ju skriva string där. Men nu kan den ju inte automatiskt göra om 42, heltalet 42 till en sträng där. Va? Utan det måste jag ju själv tala om att det här ska betraktas som en sträng. Och det gör jag genom att använda citattecken runt omkring det som ska vara själva strängen i sig. Strängen 42, det är någonting som är väldigt annorlunda än heltalet 42.
Så här måste man ha koll på vad det är för några datatyper som man jobbar med hela tiden. Sen jag vill presentera det här värdet inuti en sträng, okej, då kan jag ju använda någonting som heter, något som jag har glömt, är det string interpolation eller någonting sånt där tror jag det heter här i C-sharp. Och JavaScript kommer jag inte alls ihåg vad det heter, men motsvarande funktionalitet finns ju där ni skrev sådana här backtickets, va? Och sen strängen och sen så dollartecken och klammerparentes och så inom klammerparenteserna så skrev ni ju variabeln vars värde ni ville skjuta in på en specifik ställe i en sträng. Motsvarande saker finns här. Vi skriver strängen som vanligt, men framför så skriver man ett dollartecken och sen så där jag skriver inom klammerparenteser och där kan jag då ta och skriva ett uttryck i C-sharp och det kommer att utvärderas och dess värde kommer att presenteras på den här platsen. Men starkt typat språk, alltså det är jätteviktigt det här. Det finns ju andra effekter av det här också. Det är att när jag väl har skaffat mig en variabel, då kan jag ju såklart ge den ett nytt värde, va? Det är ju inga som helst bekymmer med det. Så länge som det är av rätt typ. Jag kan inte ge det ett värde som är av en annan typ av den typen som variabeln är. Starkt typat språk. Okej då, det här med var då? Det är ju knappt ni använt det i JavaScript. Nu kommer det så här, men jag har sett att man använder var i C-sharp. Jag menar, hur funkar det då? Det fungerar jättebra att göra på det här viset. Det här är ju ett starkt typat språk. Det är kompilerat. Och i samband med kompileringen här nu då, så tittar kompilatorn på vad är 42 för något värde. Jaha, det är värdet int. Då ersätter vi var med int här istället. Så det sker samma med kompileringen. Ja, för all del även när vi håller på och kör här i Visual Studio Code också. För ja, den där kan ju inte deklareras om på nytt. Men 42, det är ju inte strängen 42. Det är ju en sträng det. Men meaning of life är ju inte en sträng utan det är ju av typen int, va? Så när ni sitter och skriver kod, ni kommer göra massvis med de här misstagen säkert. Men var uppmärksamma, utnyttja verktyget. Titta på, liksom, lägg musmarkören så fort över som ni har de där röda strecken. För då oftast så är det ju, då betyder det helt enkelt ett kompileringsfel här. Ni bryter emot syntaxen på något sätt. Det har ingenting att göra med att det är taskigt formaterat koden här så som det är när ni sitter och skriver JavaScript ihop med JavaScript Standard Style. Utan här är det någonting som verkligen är fel. Det finns ju en massa inbyggda datatyper. Jag hade bestämt för att inte dra över idag. Vad bra det gick. Det finns ju liksom inte bara de som jag har pratat om här. Om vi bara tittar på tal av det ena eller andra saket så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 olika typer bara för att ta hand om ett nummer. I JavaScript har vi number. That's fine. Det är 64 bitar. Långt i JavaScript. Här är variationen. Varierar hur långa de är. Så en byte till exempel kan innehålla värden från 0 till 255. 8 bitar är det. Size, unsigned 8-bit integer. Och tittar vi på short byte här nu då. Okej, då är det från minus 128 till 127. Om vi tittar på int som är standardtypen då för heltal så är det från minus 2 miljarder till plus 2 miljarder. Tittar vi på lång så blir det lite mer. Då är det 64 bitars tal som vi kan lagra värden. Så man måste hålla koll på det här med datatyper och hur de lagras och sånt där. Och det här kan vara intressant när vi börjar överföra data på det ena eller andra sättet mellan olika system. Då vill man inte kanske skicka över mer data än nödvändigt för att beskriva någonting. Så det är därför som det historiskt finns olika storlekar på det här.
Det måste man ha koll på. Ja. Så kan man jobba med två olika typer av datatyper, liksom. Om man har en int och en long. Mm. Har man, om det nu är av lite olika typer, hur fungerar det där då? Jo. Ja, vi tar A, det är jättebra. Oj då, semikolon var det visst, ja. Oj, de många gånger kommer jag fel på det. Och det står int där, det kan du inte ha. Då tar vi väl standardtypen för flyttal som heter double. Och ska vi ta, går det att summera de där två då? Mm. Int C lika med A plus B. Aha, det gick inte så bra. Cannot implicitly convert type double to int. Och då är det streck under hela alltet. Så tydligen är det som så att A plus B, det blir inte ett heltal utan det blir ett tal med decimaler, ett double. Så det är därför den gnäller. Det är fel typ här. Så det den gör alltså, frågan gäller här, kan jag jobba med två olika datatyper? Ja, det kan man göra. Och nu tog jag ett int och ett double. Och då blir det som så att den automatiskt gör om resultatet till den största, om jag uttrycker mig så. Så då gör den, har jag ett int plus ett double så blir resultatet alltid double. Har jag ett int gånger ett double så blir det alltid double. Så jag menar, resultatet blir alltid den största datatypen, om jag uttrycker mig lite slarvigt. Men en minnesregel i alla fall. Så det gäller att ha lite koll på de där olika sakerna, minst sagt. Just det. Ja, det finns massa olika datatyper som ni förstår. Vi går inte, lägger inte mer tid på det. Men man kan göra typomvandla de här också på automatik också. Så jag menar, det visade vi nyss här nästan i alla fall. Så har vi en tal, en variabel som är av typen int, så går det alldeles utmärkt att tilldela det värdet till en variabel som är i det här fallet av typen double. Då sker den här omvandlingen per automatik, implicit. Men jag kan inte liksom implicit göra om hur som helst, så går jag från en sträng till ett heltal. Det går inte. Det går inte med automatik, utan då måste jag uttryckligen tala om att jag vill att det här ska tolkas som ett tal. Eller försöka tolka som ett tal. Har jag ett flyttal av typen double här, när jag skriver 3.14 här, så kommer den här alltså att bli av en specifik datatyp, nämligen double, som är default-typen då för flyttal. Försöker jag tilldela ett flyttal till en variabel som är av typen int, så går inte det per automatik. Den kan inte implicit göra om det där, va? Eftersom det finns risk för att vi förlorar information. Det är det handlar om. Och då måste jag som programmerare uttryckligen tala om att det är okej att betrakta det här som ett heltal. Jag tar ansvar för att det här kommer att funka. Och då måste jag tala om det här explicit som det heter då, uttryckligt. Då. Och då skriver jag den datatypen som det där ska tolkas som inom parentes framför variablens namn. Och det som händer här, det är ingen avrundning eller ingenting annat sånt där intelligent. Utan här bara klipper den alla decimalerna. Så har jag ett värde på det här fallet som 2,72, så kommer värdet 2 att lagras i heltalsvariablen foo. Det blir inte 3, utan det blir 2. Den trunkerar och klipper det rakt upp och ner. Man kan inte göra det här med strängar, alltså med den här syntaxen, utan vill vi ha en sträng över till ett heltal flyttal, då måste vi tolka det på något sätt, och då kan man göra det på lite olika vis. Okej, lite kort om variabler och datatyper. Okej, array då. Samma sak här. Vi använder plural när vi namnger det här, eftersom det är många.
den här arrayen som vi skapar ska bara innehålla heltal av typen int. Hakparenteserna talar om att values här, det är alltså en array-variabel. Det är alltså en variabel som refererar till en array. Och sen så skriver man det här inom, inte hakparenteser utan klammerparenteser. Så räknar vi upp då. Och här det som står här nu då, 1,2, 3, 4, 5 innebär att vi skapar en array med 5 element. Jag kan inte stoppa in någonting annat här än det som kan tolkas som ett heltal av typen int. Så jag väl, och sen när jag väl har skapat den här arrayen, då kan jag inte ta bort ett element eller lägga till ett element, utan den här är fast. Så den här kan jag inte ändra på något sätt annat än elementens värde då. Jag kan inte lägga till eller ta bort element, utan den här är statisk i den aspekten. Okej, om jag vill loopa igenom den här arrayen, vad annat än en for loop kan jag jobba med. Där har vi egenskapen length som ger oss längden på vår array. Lägg märke till att det är ett stort L och det här är någonting som kallas en egenskap, så det är inga parenteser efteråt, för då skulle det ha varit en metod i så fall. Men det här är en egenskap i alla fall som heter length. Man kan ju loopa igenom en for each-sats också, och skillnaden mellan de här två sätten att göra det på, det är att i det ena fallet så går det alldeles utmärkt att förändra elementens värde i for-loopens fall. Medan i det här fallet när vi har en for each-loop så är det nämligen så att den där variabeln som refererar till ett elements värde, den är read-only, så jag kan inte förändra dess värde på något sätt. Sen kan man ta och jobba med någonting som heter link också då, eller metodbaserade frågor där vi använder punkter för att så att säga knyta ihop det på det ena eller andra sättet, här med where och to array i det här fallet då. Join känner väl kanske igen ifrån JavaScript, man kan använda för att slå samman element då, elementsvärden, och komma separera dem i det här fallet. Ja. Sen finns det ju någonting som heter anonyma typer också. Det är det som ni ska använda oss av i den första exklamationsuppgiften. Genom att skriva new och sen klammerparentes och sen egenskapen name och dess värde, komma age och dess värde, så skapar jag ett anonymt objekt. Det här är starkt typat språk, så när det kompileras där så kommer det faktiskt att skapas en klass som har något automatgenererat namn, som har de här två egenskaperna, och de här egenskaperna, de kan vi inte ändra på. De är read-only. Men hur som helst så går det bra att jobba med det. Och när jag inte vet namnet på den här klassen, vad ska jag stå och skriva här? Ingen aning, och det är därför som det står var där också. Jag vet inte vad den kommer få för någonting. Jag har ingen aning om vad den klassens namn kommer att bli. Och såklart så kan vi då ta och returnera sådana här anonyma objekt ifrån funktion eller metoder, förlåt mig. Men det är ju starkt typat språk, så vad ska jag ha för någon returtyp då? Jag vet ju inte vad den ska heta. Det hade väl varit rätt logiskt om det hade stått var där kanske, kan man tycka, men nu står det inte det, utan nu måste man skriva dynamic. Och det är det som det finns med i klassdiagrammet där i den första examinationsuppgiften. Om man är lite skarpögd så ska ni ta och skapa en metod som har returtypen dynamic. Bild 10 av 10. Ja, vad bra. Då är det dags att avrunda. Schemat ska du kika på då. Så här ser schemat ut för den här veckan i alla fall, va? Så imorgon så är det föreläsning mellan 1 och 3, och så är det handledning på onsdag respektive torsdag. Onsdag campus och torsdag är det på distans, och sen så är det alltså ingen examinationstider här på fredag. Och det som händer nästa vecka, då är det väl föreläsning på måndag. Och sen så vad vi nu gör där på tisdagen, och sen så är det då handledning onsdag, torsdag. Så ser det ut. Och jag hoppas att det här schemat håller i sig, för jag ska
springa på sjukhus och hälsocentraler och allt möjligt sånt här den här veckan. Så jag hoppas att det inte tar längre tid än vad det är planerat saker och ting. Lite varning där på torsdagen. Jag ska kolla upp mitt hjärta på något sätt. Jag vet inte hur lång tid det tar, men jag ska vara på sjukhuset redan vid 7:30. Så jag räknar med att komma i tid till 10, men jag kanske blir sen där. Likadant imorgon så är jag borta på förmiddagen, men jag hoppas verkligen att jag hinner tillbaka till 1:00. Men är det som så att jag blir några minuter sen så vet ni varför. För då hänger jag på länssjukhuset eller hälsocentralen tyvärr. Ja, så är det. Tack för idag.